Hej på er, kära vänner. Joel här. Ja, tyvärr så har jag dåliga nyheter. Det kommer vara dåligt väder och mycket regn i Halmstad imorgon. Så jag tyvärr kommer jag inte till äventyrslandet. Så tyvärr. Så det blir ingen äventyrsland imorgon. Så det blir inställt på grund av regn och dåligt väder. Så vi får hoppas på det bästa på nästa år istället. Ja. Ha det bra, kära vänner. Hoppas jag kan komma dit nästa år då. Hej då.